All right, förra episoden, avsnitt 2, så gick det inte jättebra, utan nu kör vi avsnitt 3 igen. Vi är fortfarande i Vancouver, det är försångsträning. Vi får se om vi kör en till match och kanske startar den här gången. Vi får se. Det är mot Dortmund i varje fall. Oh, excuse me. Kein Problem, mein Freund. Good match, Alexander. Bis demnächst. Fan cool, alltså. Hur mycket sänker volymen? Jag kan sänka volymen lite. Vi startar! All right! Fan saftigt! Högerkanten, så Walker på vänster. Hallå lurken! Hallå mannen! Hur läget till läget till läget? Kul att se dig. Kändes fantastiskt att spela vid min bästa kompis Alexander mot ett så stort lag idag. Hashtag dröm... Drömmen slog in. Fan, jag är dum i huvudet alltså. Ungdomar är sant, och jag får chansen att imponera. Okej, nu kör vi. Hade du golvat han så hade halva matchen varit vunnit redan. Det var det finska i Gickstad som är bäst lek. Hello to you all, and welcome to today's game. Nu kör vi dock mot Dortmund. Vi startar. Alex Hunter came on a few days ago in his first match for the first team. And did okay, didn't he? But he's starting now, so he's got a real opportunity to make a greater impact. Yeah, I thought he was a little scared, perhaps, of making a mistake in his debut, and that's understandable. Oof, he should have settled down a touch. Han får den! Pass in! To start him. Ja! Första mål i Hunter! Oj, ska vi dabba? Hur dabbar man? Så. Hej då! Goalkeeper almost got there. Walker till Hunter. A strong enough touch. Oh. Yeah, he's annoyed with himself, isn't he? Having got a touch on it. Feels he should have done better. Oh, was his son then? That was a shift. Opened the scoring. One Walker with assistant. Yes. Alex Hunter. Oh, yeah. Could make you a better Hunter. Well, some of you watching today might not know much about Alex Hunter, and what you probably won't know at all is that he does come from a footballing family. Jim Hunter was close to the England World Cup squad in 1966. His dad Harold also signed as a pro. Chabba, who needed people who presented it? The early access didn't make the same impact as Jim. I think that had an adverse impact on Harold himself. But Alex is coming through, and he's the next in line. Samardzic, terrific stop. It's a corner again. Kom igen, lilla, få bort den här. Bort. And he's in there with a header. That's a fine header, but wide of the post. Yeah, unlucky. The keeper, you know, he wasn't going to get there. Som en kill. Here's Hunter. Såja, vilket jävla väggspel. Goes out wide again. Vi. Hunter on the run. Hunter är trött. Han är jävligt trött. Hunter! Vad fan då, man? Och då förflyttar bollen, han tacklar ju sönder mig. Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shreves is on the case. Yes, he went over on his ankle, but we all know what he's like. There's no way that that's going to force him off. Well, Jeff, thank you for that så update. Så Walker, det finns där inne. Played down the wing, keeping the wide attack going. Hur ropar man på inlägg där? Det är fyrkant. Shinji Kagawa. Hello. Shahi. Emre Mor. Little private game between the two of them. It's good play until they got that challenge in. Here's McNair. They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. So, lead every ball. Now Paddy McNair. That passing is top class. They got to me, though. Well, spoke too soon, I guess. They were moving the ball around nicely, but now they've lost it. Shinji Kagawa. Emre Mor.
patience is the name of the game at the moment. Hallå, försvaret! Good defending. Here's Hunter. Det måste ju bli kallt. Nej, men Walker är superdrinkig. Shinji Kagawa. Julian Weigel. Publiken laggar, vad menar du med laggar? Shahi. Into the attacking third. Now Paddy McNair. Oh, vilken boll till Walker. Jo, nej. It is a scoreline that reflects accurately what we've seen so far. Borussia Dortmund not at their best, not by any means. Beautiful. Well, they look promising there in that wide area, but the defender's done well. Now Paddy McNair. In midfield, they've got it back via an interception. Weigel. Trying to find an opening. Not panicking. A timely challenge. Well, that was looking good, and now it's turned over. Okay. Yeah, the potential of that attacking play is lost, and they've now got to get back and try and make sure they don't concede themselves. That's half time, 1-0. 1-0 i halvtid, all right, fint, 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 fint. Jag fattar att det är hela ljudet. Det visar verkligen prov på när skickligen satte det där skottet till slaget. I kort passspel var verkligen bra. All right. Well, time is ticking away, it's time for a change and here it comes. The start now of the second period. Shahi. It's Kagawa. Weigel. Shahi. Just working away to try and find an opening. Bro. Spotted well by the defender. Fantastic cut it out. Gets his foot in there. Good play, but they've lost the ball now. Vill du utlåna det? Nej, man väljer lag en gång till efter att man har provspelat. Och då vill jag... Nej, men vad fan! Vad fan! Nej, men man väljer ett lag utlåna provtransfer och så valde Sandland att ta upp på direkt. Inget kul, man ska jobba sig vägen upp till toppen. Så ger jag i Sandland. Both sides have scored here now. Alex Hunter. Sunderland wondering whether they can go on and score from here. Confident and quality on the ball. Came in with a challenge. Hunter. Skottet. Now for the pass. Skottet! Oh! Vad riggat det här är alltså! Nej. Man hör inte det jättebra, Jörg. Well, they've got the lesser players varför here. Alan, but they're varför trying to show that the whole is greater than the sum of the individual parts, and they've got a goal. They just Mikkel Real Martin is a good team. They stick together. Fan, vad det är problem. Reward here. Nej, två kassar. Yo, Avro, mannen. How's it going? How's it going? Oj, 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 oj. Hunter, den jävla långskott, alltså. Kagawa. We've had an hour gone here and still 30 minutes left. Here's Adrian Ramos. Vi har 9,1 i betydning. Det är jävligt. Julian Weigel. And they're passing so well out there. Men, good challenge here. Vi ska få en vinnare. Substitution imminent now. Passan då? Walker släpp bollen. Now Robson. Now they've got a chance in this part of the pitch. Trying to find a way through here. Probing away. Blir det stream imorgon? Nej, det kommer inte bli stream imorgon, tyvärr. Is this a full game? Yes, it's early access. Weigel. I only got 10 hours to play Christian the game. Pulisic. They'll need to try and get the ball back now. Catamol. Twenty minutes now. Hey. Remaining. Well, they're in a good position here.
Thank you food, men jag har stängt av ljudet. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first though. This jag skulle ha stängt av ljudet. They decided to make a change, and being behind, you can understand that. Royce kommer in. Nu kanske det laggar. Nu kanske det laggar. Så. Så. Nu var det se om ljudet är för lågt eller så. Defoe kommer in för Sandberg. Men. Ja, ja, ja. Working hard just to see maybe a sight of goal. Mario Götze. Mien. Very weak chap. Rice. Oh, fifan. Fifan. Corner given. Men är bort nu för fan. Götze. The goalkeeper with a textbook save. Ja ja ja, finns här ute. Behind at half time, trailing now. Slå på Defoe. Löp. Nej men domaren. Vadå svag passning? Är han dum eller? Är early access gratis? Nej, man måste ha EA access som kostar 40 kronor i månaden. Så är det. Okej, okay, håll i det här nu. Vi ska fan vinna den här matchen. Excellent passing. Bra. It's good play until they got that challenge in. Julian Weigl attacking well here. And they've cut it out. Love. Oh, vilket jävla spel. Man kan tro att vi Barca alltså. Vad blev det jag med efter match? Good chunk of added time here. 3 minutes. Well, this could be their last chance to salvage something from this game. Underbart. Ja då! Vi vinner med 2-1. Fan så fint alltså. Oj, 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 oj. Hur länge kommer du ute? Tänker du early access så är det så länge innan spelet släpps. Den är hel vecka ute. Sen nu släpps ju spelet. Åh, Alex Hunter, 2 skott, 2 mål. Underbart, underbart. Tjena, Remlino, sa han. Så jävla fint alltså. Du läste spelet bra när du hittade en medspelare i öppna ytor. Fantastiskt mål på distans. Skott, du visar verkligen prov på din skicklighet. På din skicklighet när du satte det där skottet direkt första tillslaget. Snygga tacklingen. Du kom precis rätt in i situationerna. Fint! Fint, fint, fint! Yes, jag kommer inte köpa Superdeluxe Edition. Jag har köpt vanliga. Helt vanliga liksom. Hej, jag kommer ihåg med PS. Jag har matchen snälla full på Instagram. Jag kommer tyvärr inte kunna följa den arian. Varför det är så jättemånga som vill att jag ska följa dem. Ska jag följa en, ska jag följa alla liksom. Men det var grymt kul att du kom på matchen. Grymt jävla kul. Villa Mindset, hallå mannen, hallå. Det var en grymt jävla bra helg i Göteborg. Riktigt nice. Hoppas träningen gick bra också. Nu jävla får vi cash alltså. Nu jävlar är det cash. Nej. Första sponsoravtalet vid 200 000 följare. Okej. Passingen gick upp. Nice, nice, nice. Har du Xbox One S? Nej, det har jag inte. Är vi 62? Nej, 61. Då går vi vidare. Tjena granen. Hallå man. Vad kommer jag med pengarna? Ingen aning, men jag förmodar att man kan köpa typ lägenheter och sånt där. Bilar kanske. Jag vet inte. Ingen aning. Egenskaper. Jag tror vi kan förbättra spelar. Yes, det kan vi. Jag vill fixa så att han har bättre teknik. Dribblingar, ja.
bollkontrollen. Vi tar den här. Den tar vi. Så tar vi den här också. Yes. Fint. Då har vi bättre bollkontroll och dribblingar. Nu är vi 62,5. Fan så fint. Vi har en poäng kvar. Vad ska vi ta då? Ska vi ta skott igen? Straffar. Nej. Frisparksposition. Nej. Crossbollar. Skruvad passning. Flärd. Där är... Okay. Fel fot kan vi ta. Ja, den tar vi. Den är bra. Då kör vi. Då går vi vidare. Mot Real Madrid alltså. Okej. Hör kör vi på 17. Yes, både till PS4 och till Xbox One. Vi startar inte den här gången. Det får ett dålig form liksom. 14 000 följare. All right. Vad säger de då? Alexander, sista Sandren vi värmer världsspelare. Du kanske inte har råd med mig. Kanske fem av dig. Kaxiga jäveln alltså. Det är liksom att Sandren försöker värma en världsspelare. Ju fler desto bättre, eller hur? Bryr inte om ögonsrykterna, bara skvaller. Ja, det är torra. Idag visade Rising Star-klienterna Alexander och Walker glimtar av vad de är kapabla till. Hashtag se upp för dem. Grymt. Då kör vi! Welcome to CenturyLink Field. The chance to see Real Madrid, Alan. Yeah, and the third and final match of this pre-season tournament for both. And the game is kicked off. Är på bänken åter igen. Stolpen, nej, ribba mig. So we've reached half time here and it's 0-0. So they're on the attack now. Well, I didn't like the look of that tackle and he's hurt. Yeah, and he doesn't tend to make a meal of challenges. It's easy and a bit of discomfort. It might be signaling for the stretcher now. Jag är för fan hög mitt, eller vänster mitt. 8,0. Kötta! Fem tacklingar, okej. Ordna oavgjort. Okej, nu är det oavgjort mot Real Madrid. Kom igen nu! Nu för fan ska vi picka av allting. Vänta, vilket håller? Åh jävla, det här. Ja, det börjar ju bra. Lucas Silva. Decides he's going to make a change. Är det demo? Nej, det är early access. Catamol. It goes out wide again. Now Hunter. Here's Hunter. Attacking now. Så skjuter vi. Åh, kom igen! Aj! Fan vad bra spelat. Bra lead, gubbar. Bra lead. Across the field to try and switch the play. Come in. Here the challenge is a good one. Så ja, come in. Exercise in patience as they try to get an opening. Och stå finessen. Aj, vilken räddning. Pass in. He's got his block in and the cross doesn't get into the middle. Oh. Aj. And the goalkeeper has done well to stop that one. Nacho Fernandez. They've got the ball in the middle of the pitch here. Now it goes into the wider areas. Så ja. Where they've got a winger waiting. The shot's up. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. And that's a corner for Sunderland. Passa. An
Åh, vad nära! Fy fan. FIFA kommer ut i slingen, det gjorde jag det. Men det här är early access, man har 10 timmar speltid. Ludde, det kommer nog inte bli, det blir inget Ultimate Team idag. Idag, och jag förstår det, man är till 110% varför du inte vill stanna kvar och kolla. Man vill ju se hur storyn är för sig själv liksom, när man spelar själv. Så jag förstår det nu. Sandra som har trycket. An awful thing to happen in a pre-season tournament. Yeah, I mean it was bad luck for the other lad. Never like to see somebody getting injured, but you've got to take your chances in this game, and this is one for Alex. Comes in strongly. Just a quick check on the clock, and there are 20 minutes to go. Just working away to try and find an opening. Eye-catching football, really. It just got to a stage where they actually took the eye off the ball, literally, and they've lost the ball. Jag vill att jag ska tackla, men det går inte. Ball has gone back to Sunderland. Come in, boys. Now Robson. Here's Hunter. Probing away. Såja, såja, och så skjuter vi. Ja, bra assist alltså. Så jävla underbart. Så jävla fint alltså. Så jävla fint. Woo! Woo! Det var så mål. Så jävla underbar löpning. Oj, oj, oj. Vad händer med ljudet nu då? Åh, fan vad drygt ljudet är! Ja, jag vet inte vad som händer. Idag är det bara problem alltså. Idag är det bara problem. Jag tror det ska jag fixa det. Walker blir utbytt. Laggar ju det fortfarande, eller? In the hope of hanging on to that lead. Well, that was the opening goal. We've had to wait to the second half. Laggar det. Laggar ju det. Well, no shots at all so far. Skrivit tack så tror jag inte det. Nobody has taken the responsibility. Det är Elgato som fucking, eller dator, eller OBS, jag vet inte. Det är någonting som bara flippar ur, liksom. Ej, nu är inlägget för fan, nu är inlägget. Åh! Nej men, vad gör andra anfallaren? Men vad dåligt det var. Nu börjar, men alltså skämtar ni med mig eller? Åh, vad drygt ljud alltså. Good clean tackle. Så är Bernard. Here's a chance to attack. And the cross is in. Nej. Well, they've wasted that crossing position, haven't they? Easily cleared. Here's Cristiano Ronaldo. Jag har ingen aning om vad som händer. We've never known which way this game is going to go. And it's kept its drama right to the last. Now Casemiro. Alltså, vad är det för brytning? Vad är det för brytning? Skämtar han här med? Det där är ju kolpenivå. Was that just a case of mistiming the tackle? Yeah, it was a forward tackle in many ways, a poor one. Yo, superkalla lommanen. Förlorade av, men grattis för fan. Grattis, grattis, grattis. Rädda den här nu för fan. Åh, han bombar! Ja då! Fan. Fan, vad svårt att tackla när man striker. Uff. Det är bra, Manone.
Oh, corner for Real Madrid. More pressure. And here's the shot. Oh, the pressure of getting his team level maybe got to him because he's made a hash of it. I just wonder whether at the end of this match they'll look back on that chance as the one that cost them dearly. Here's McNair. Now Paddy McNair. Here's Hunter. Sunderland wondering whether they can go on and score from here. Så ja, och så skjuter vi. Nej, det ska vara en till assist där alltså. Vad gör han? Jag ska ha två assister. Så ja. Vi vinner matchen, det gör vi. En assist, det duger. Jag fick att vi ska ha minst oavgjort. Över 8,0. Men jag fick inte fem tacklingar tror jag. Ja. Fantastisk blick när du låg bakom det där målet. Vi kan läsa på det så här. Det där spelade bra när du hittade medspelare upp den ytor. Du kan säkert en felfri blick för att slå dig direktpassningar. Snygg målpass och fanns i medvetenheten när du riktade medspelare. Tackar. Fint. Inte den enda tackling. Spräng då. Kan vi försöka dra igång någon typ fate på Xbox och andra YouTubers? Det kommer komma. Don't you worry. Alltså Real Madrid och Dortmund slog vi, men PSG spelade lika. Okej. Bra första säsong alltså. Vilken svårighetsgrad? Det är en riktig proffs. Final preseason game. You must be disappointed to have not come away with a victory. Sí, bueno. Queremos ganar siempre. Es una temporada larga. Somos un equipo grande. Y queda mucho todavía. Do you think the injury had a big impact on the game? Sí, tuvo mucho, pero Alex Hunter tuvo la oportunidad de entrar y ha hecho un buen partido. All right. Det är på proffs just nu, bara för det var svinsvårt med världsklass på träningsplanen. Vi ska nog ändra lite världsklass för det här är för lätt. Ja, så vi ska köra världsklass. 18 000 följare. All right. Ooh. Is this represented in early access? Yes, that's correct. Tjena Mepsi, hallå mannen. Tjena Macket. All right, vi är fortfarande i Seattle. Vi har spelat två matcher detta avsnitt tror jag. Och vi vann båda. Och vi gjorde bra ifrån oss. En assist, två mål. Det är ruggigt nice alltså. Så kom gärna in till nästa avsnitt där vi fortsätter vara i försångsträningen. Eller försångsturneringen. Tror jag i varje fall. Så kom gärna in till avsnitt 4. Så yes, detta avsnitt 4. Vi är som sagt fortfarande kvar i försångsturneringen i Seattle. Vi har gjort det jävligt bra än så länge. Och vi är rating 62. Vi kör igång direkt alltså. Se vad som händer. Har vi någon match kvar ska vi dra något? Vi drar hem. Så vi inte kvar i Seattle. I know man. I still can't believe it. Oj. Det är Raya. Det är Timmy, mate. Oh, they definitely know who we are now. They're probably going to want to buy us. I'm buying too. PSG as well. Maybe they'll start a bidding war. Yeah, for me. You just be, make weight. Yeah. In your dreams. Tell you what blows my mind, though. One day we're playing in some puddles in Clapham. Next, we're strutting it against Los Blancos in front of tens of thousands of Yanks. Better get used to it, bruv. We're in the big time now. With our main man up front out till who knows when, me and you. I'm gonna take those prem defences to the cleaners. You set them up. I'll put them away. Din cam i vägen! Hey! Hello. Hope the guy thinks we deserve a chance after this tour. We deserve a chance.
Ain't a defence out there that can cope with us, bruv. Your confidence is admirable. But your maths, not quite so much. You what's all right? By my calculations, only one of our first choice of strikers is currently injured. And two into one do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose. Oh, damn. Right. Tack som fan, Hedgård, för ett år med sub. Jävligt nice, tack som fan. Även fast du inte kanske inte kollar på FIFA, så subbar du ändå ett helt fucking år. Alltså det är underbart.